Välkommen till Tidslinjen podcast. Dagens gäst är Patricia Dianda, den visionära grundaren bakom det framgångsrika afrokaribiska företaget Flavor Boss Food Truck Catering and Events. Glöm inte att följa oss på Spotify, sociala medier och att prenumerera på vår kanal på YouTube. Vill du stötta Tidslinjen podcast? Swisha ditt bidrag till 123 610 58, 52. Men du började 2019, va? 2019, yes. Ja. Körde jag igång. Eller nej, jag försökte, nej, utan nu säger jag fel. 2016, okay. Körde jag igång med verksamheten. Okay. Min dotter var 6 månader. Uff. När jag körde igång hade förlorat mitt första barn. Nej. Ja, året innan där, 2015. Ja. Så att jag gick igenom så här, livskris i princip. Efter det som hade hänt och bara kände att så här, men jag var 22-23 år gammal, okay. Ganska ung, hade ingen så här utbildning eller någonting bakom som jag kunde så här falla tillbaka till och bara kände att så här, alltså life is over typ, om inte jag hittar någonting nu att göra. Och sen jag fick ett skadestånd för alltså mitt barn, för det var en läkarmiss. Så sa jag att okej, men let me use this och bygga någonting mer och testa någonting som gör mig glad, som får mig att vakna varje dag och vilja, du vet, så här, brinner för någonting. För jag kände också att så här, jag behövde något mer än vanliga personer, att gå till en arbetsplats och bara göra din dag och få dina pengar. Du ville snöa in dig liksom och vara själv lite. Ja, men precis, men just den, alltså hitta glädjen. Alltså så här, hitta den glädjen som jag ville göra. Och, ja, men så kom jag in och så här brainstormade bara och kom in på matlagningen. Typ. Ja, men det var naturligt. Alltså det är alltid någonting som jag alltid brukade göra. Okay. Alltså så här med, ja men bjuda hem vänner på middag. Ja, ja. Ta hand om allas fester och liknande. Okay. Och sen så, ja men så sa jag bara, men jag ska testa. Så jag öppnade en Facebookgrupp och sen så bjöd in alla mina vänner på den gruppen. Okay. Och så bara började jag marknadsföra och bara så här, ja men jag har mat över, du vet, hemma. Kom hit, hämta matlådor. Och sen så började så här sakta men säkert. Man fick en beställning, två, tre. Okay. Alltså från början gick det ju ganska sakta. Man fick, det var mycket att lära sig. Att så här, men hur ska jag, du vet, veta hur mycket mat jag ska handla, hur ska jag göra detta, ska man ens tjäna pengar på 50 kronor matlådan, du vet, alltså, det var många olika så här, ja, men delar som man var tvungen att så här, lära sig. Men sen så fortsatte jag och började göra gårdsfester efter det. Bjöd in typ hela området, frågade min hyresvärd om lov. Och sen så körde vi så här, vi hade dekorerat hela gården med så afrikanska tyger. Hade grillning, capoeira till barnen, ansiktsmålning, DJs. Så häftigt. Ja, så att vi hade så här 150 pers som kom mitt första event på gården efter några månader som jag hade kört bara. Fan vad kul. Ja. Du bara körde? Alltså, jag bara körde. Men kunde du laga mat då? Ja, eller? Alltså, du är inte kock i, alltså, i grunden? Nej, jag är absolut inte kock i grunden. Nej. Utan det, var, alltså, det är mer passion. Alltså, så här, jag tycker det är kul att laga mat. Jag gillar smakrik mat. Jag gillar att göra om grejer. Alltså till mitt eget. Så här, jag har själv också varit väldigt kräsen som person. Ja, så att, så här, men jag var tvungen att lära mig att laga. Mamma lagade sitt och sen sa han, ät eller laga din egen mat. Det var så när vi växte upp. Så att, antingen ät det som finns. Exakt. Eller var hungrig. Eller gå runt och vara hungrig. Eller det finns mat i kylen. Typ laga någonting. Så att, så att jag typ körde igång där. Och sen så, men jag var väl ganska säker redan från början att så här, ja, men jag vill göra något stort av detta. Jag vill göra någonting som jag verkligen säger legacy. Alltså, men jag visste inte var eller hur. Eller, så här. Men just på gårdsfesterna, det var där jag fick min så här, men tillbaka den här touchen. Att det kom glädjen. Så mycket folk och glädjen. Och jag bara, shit, jag bara, det är det här jag vill göra. På ett eller annat sätt så behöver jag så här, jag fattar att jag behöver sälja detta konceptet på något sätt och fattar att jag behöver skapa ett koncept, vad är ett koncept, nischa dig, alltså hela den, så att det är utifrån det jag sen har byggt upp verksamheten.
Men var du inne redan på att ta de smakerna du har idag, eller du experimenterade lite i början? Alltså jag experimenterade ganska mycket från början. Alltså då körde jag ju allt som jag, det kunde vara allt från husmanskost, alltså ja, till du vet, alltså det jag lagade hemma, ja, alltså ja, mina favoritrecept om man säger, ja, så. Ja. Sen använde jag, alltså så som jag kryddar min mat till exempel, mm, alltså jag använde så här mycket afrikanska så här smakrika kryddor och liknande, gör jag köttbullar och alltså du vet, du gör som kött, fusion, liksom. Det är alltid en fusion på maten, yeah, så att det är typ det som har, okay, så här, ja, men fick mig och så här, men sen hade jag min grundmeny, den som jag kör idag också, yeah, som är betydligt större och bättre idag också, yeah, som jag började med och så att så här, okej, okay, men det här representerar ändå mig, yeah, alltså det här är så här Jamaican jerk chicken, jollof, yeah, rice, västafrikanska smaker, mycket smaker, stark sås på sidan, alla, yeah, kan, yeah, äta, alla känner sig välkomnande, alltså. Ja, det var jättegott alltså. Vi var ju, det var i Lund. Yeah. Det var någon festival. Exakt. Jag tog med mig flickorna också, yeah, mina, ja, döttrar. Just det. Och de är, hon äldsta är 11 och den mellersta är 9. Yeah. Så vi gick alla tre. Så kul. Men det var också, det är inte bara liksom maten är jättegod, men det hela ditt koncept. Det är ju jätte så här, då gjort det jättefint. Så man, mm-hmm, blir så glad när man kommer. Exakt. Och så är det musik och allting och någon dansar. Och det är som en fest helt plötsligt. Exakt. Och sen var det den stackars fish and chips bredvid som jag som var helt tom, ja, som jag nämnde innan. Jo, men vi tog en av varje. Ja, okay, yeah. Vi tog tre rätter. Yeah. Vi ville testa allting. Ja, de är också väl, vi gillar mat i min familj, yeah, också. Vi lagar mycket själva. Mm. Jag gör också massa konstiga Balkan fusion och så. Nice. Så att vi ville testa en av varje. Yeah. Men de äter ju inte mycket, så till slut fick jag äta upp allting. Jag fattar. Man ska inte slänga. Det är den. Men och sen skulle jag hälsa också från min mellersta dotter. Hon, yeah, hon gillade kycklingen mest. Yeah. Och de här donutsen. Ja, mikate. Ja. Så det var hennes favorit. Wow, hon ville, nice, skulle säga det. Wow, nice. Ja, så det var riktigt bra. Men alltså, man blev mätt. Det är det. Ja. Det var jättegott. Alltså, jag hade aldrig, det var en smak. Du måste, det är säkert hemligt. Men den bruna såsen på en av rätterna. Det är, jag ska visa den här också. The jerk marinaden. Det måste det vara. Ja, som vi har på kycklingen. Ja, det är kycklingmarinaden. Denna såsen var helt galen. Det är den som är så här finger licking. Ja. Alltså vi bara skrapar så. Allihopa. Så när man bakar, vet man skrapar choklad. Exakt. Nej, så det var jättegott. Men det var någon smak i den jag kände igen. Men jag kunde inte placera den riktigt. I kycklingen, alltså, ja, i marinaden. Ja, det var någonting jag tänkte på jul. Jag vet inte om jag är helt ute och cyklar. Kanelen. Var det kanelen? Kanel. Ja, det var, yeah, någonting som var väldigt, jo, men så. Det är nog kanelen som, yeah, gör, alltså, mm, ger dig den, yeah, den känslan, yeah, av att så här, med lite jul. Ja, men alltså inte, det smakar liksom inte julmat, nej. Men man tänkte liksom. Nej, men jag hör dig. Ja, men det är ju söta smaker. Det, yeah, är alltså så här, med kryddigt, yeah, smakrikt. Yeah. Ja, och just blandningen, alltså sötman, mm-hmm, och sen liksom starksåsen, och det här lite sura från vissa av coleslawn, liksom den är fräsch där bredvid. Exakt. Och vitlökskrämen, ursäkta. Mm. Det blir så jätte, alltså hela kombon är helt galen. Ja, vad nice. Ja, sen testar vi denna också. Ja. Yeah. Den var också jättegod. Pirogerna. Ja. Yeah. Alltså det var fusk. Det var så gott alltså. Jag blandar, ja, ju den vitlökssåsen med det starka. Jag vet inte om det är så det, man, det är många som gör det. Alltså, ja. Vi har ju det. Det är ju två separata såser. Ja. Men jag har ju folk som äter de här donutsen också, mikaten. Ja, och doppar det i vitlökssåsen. Det är sjuka grejer. Ska man inte göra det? Alltså egentligen inte. Egentligen men, inte. Så här, men i och med att jag har ju skapat en tallrik som ska passa, ja, ihop. Och, ja, så här, de donutsen, det är en sån typisk grej som vi har på så här, alltså i Kongo. Okay. Där jag har ju rötterna därifrån, yeah, också. Och det är en sån grej som man har till maten. Och det kan du äta typ så allt från så här, med jordnötssmör eller med maten, med, okay, starksås. Alltså, men det är egentligen en sötsak typ, eller? Det är ju en sötsak. Alltså, okay. Det är ju en efterrätt om man, ja, säger så. Ja, så ja. Att vi har ju också den i trucken som alltså, så här, sweet flavors med, ja, så här, salted caramel, okay, eller chokladsås. Ja, nej. Vi tog denna tallriken också faktiskt. Yeah. Samosa. Yeah. Samosa-boxen. Så det var riktigt häftigt alltså. Mm-hmm. Men jag blandade
blandar vitlöken med det starka. Mm-hmm. Och så lite av den bruna också. Ja. Och sen doppar jag allt i den. Och körde. Ja, ja, majsen. Alla smaker, ja, ja. Vi gick hem helt mätta sen. Så vi nice. Gick in på hemmakväll, för det var precis bredvid. Ja, ja. Och vi skulle handla godis, men vi gick ut igen. Det var det räcker. Ja, ja. Jag bara, då spray med bass nu. Ja, ja. Oh, good. Ja. Men så häftigt, så du börjar från en Facebookgrupp bara. Precis, precis. Men när, för att jag minns 2019 så fick jag ett meddelande på LinkedIn. Mm-hmm. Och då var det från din sida. Det, att ja. Du hade startat. Ja, men 2019, alltså det var ju den delen, alltså det var väl då jag började med så här etablera mig och förstå, alltså business. Alltså de första åren var man tvungen att lära sig mycket. Alltså det var så här, i och med att jag inte hade någon kunskap både om att driva företag, driva kök, hela den här grejen. Så det var väldigt mycket intryck och jag hade liten. Och ja, det också. Så att det tog ju sitt tag, men jag gick ju 100% in i verksamheten, alltså då 2016. Mm. Men för andra så är det många som tror att jag körde igång 2019. Aha, först. Okay. Men det var då jag, vet inte, det blev jag topp 3 finalist i ett matprogram, Heli Bop Matam. Så jag var med där och tävlade med hela mitt koncept och maten och hade så här Zenos Kitchen och var Philip Dickman. Ja, hon var också där i juryn. Okay. Ja, men så här, så att det var väl där så här min första så här hopp, och jag då efter det blev sponsrad av Heli Bop, så att jag hade, ja, men vi körde en turné efter det och gjorde så här, vi gjorde Big Slap, vi gjorde Malmöfestivalen. Och då hade jag min första så här, ja, men ordentliga budget för att kunna expandera ytterligare och köpa min första foodtruck. Okay. Så att det var den som kom 2019. Aha. Men finns den att se någonstans, den tävlingen? Den kan man se både på YouTube, ska den finnas ute. Heli Bop Matam söker man på. Okay. Så ligger den fortfarande ute. Så att där är flera avsnitt. Okay. Var lite nervöst att stå där framför Zeina. Alltså, vi har hennes bok där också bredvid dig. Du har det där? Jag ser den, Zeina. Shoutout till Zeina. Shoutout till Zeina. Nej, men alltså, nej, men det var bara kul. Alltså, jag tycker bara det är kul att träffa så här, nya människor. Men absolut, det var ju pirrigt och så här, alltså, med så här, TV och ja, men henne och alla andra som man skulle så här, göra intryck på och fortfarande så här, ja, men var inne på sitt koncept. Det var mycket att tänka på. Okay. Och sen ha en kamera upp i ansiktet. Ja, det också. Så det, så och bara, så ska man leka häftigt. Ja, men vad fan, Philip också med? Han Philip Poon? Philip Dickman. Ja, Philip Dickman. Philip Dickman var programledare för hela programmet. Så att ja, men det var en bra kombo, det var en bra start, alltså på så här, och även för mig själv att säga okej, men det är det här jag vill göra ännu mer, alltså och göra mer än att bara driva en foodtruck eller bara servera mat, utan så här, I want to do something more, och då behöver jag också step up och göra mer. Ja, men det var ett kvitto kanske också att du gör någonting rätt. Definitivt, alltså. definitivt. Ja. Häftigt, vilken resa. Ja. Nej, för jag såg det då 2019 och sen har jag kollat lite, det dyker upp ju på LinkedIn och så. Ja. Och så har jag aldrig tagit mig tiden liksom och så, för att du vet hur livet är så här. I know. Men vi har alltid velat smaka. Och sen så såg vi där, du stod på mobilen några år sedan också där mellan byggnaderna. Ja, och så hade vi precis ätit på den foodcourten där bredvid, du vet. Någon sån tråkig mat. Och så gick vi förbi där och tänkte vi, titta, så typiskt. Ja, vad synd. Och sen gick det några år och sen hände ju det här med Hugo Boss och allting. Ja, men precis. Jag bara, vilket av det? Vilket av det? Och då tänkte vi, nu måste vi testa. Ja, nej, men 100. Kul. Mm-hmm. Men är det inte jobbigt att starta foodtruck? Alltså, är det inte massa tillstånd du måste ha från kommunen och livsmedelsverk och allt sånt? Jo, eller? Alltså det var en bok att lära sig från början. Men det var inte så svårt egentligen. Okay. Men det var ganska bra att tro att det var det. Aha. Alltså för att man läser på mer och lär sig mer. Yeah. Om man är på det, alltså om man gör på det sättet. Så att jag känner idag att så här, jag är glad att jag gjorde den resan jag gjorde. Jag är glad att det är över också. Yeah. Alltså, att inte behöva göra det igen. Yeah. Alltså, så här, för det var jättetufft. Yeah. Och gå igenom alltihopa och så här, men få lära sig genom att göra. Alltså, du var tvungen att göra alla misstag som man kunde göra by the book i princip. Innan man så här, kom in och lärde sig. Men
idag känner jag ändå så här, alltså idag känner jag på riktigt att så här, nej men vi är bäst. Alltså ja, vi är verkligen bäst. Vi kan allt. Vi vet hur vi löser sista minuten saker som går åt helvete eller du vet, alltså så här, kunna freestyla fram och se till att vi är, alltså ja men kan lyckas med varenda bokning vi kommer ut på. Ja, jättebra. Okej, ja vilken resa. Men då har det gått 8 år sedan ni började egentligen. Ja, blir det va? Ja. Wow. Mm. Vad var liksom det jobbigaste med allt det där? Är det liksom förbereda mat eller komma på koncept eller vad är det jobbigaste? Du har ju mycket glädje från jobbet också. Men jo men precis. Ibland är det säkert jobbigt. Och absolut, ja. Alltså det är ju inget att säga. Alltså, det kommer ju inte bara så, alltså, så här, till en. Men det har väl varit, alltså, det har varit många läxor på vägen. Alltså de här ja, men ups and downs. Vi har haft väldigt så här, höga ups och ja. Very low lows, alltså om man säger så. Och typ kunna kanalisera dem, hålla sig lugn emellan, alltså kunna varva med att ha ett familjeliv, alltså så här, att ha barn igenom det, nu har jag fått en till också. Så att det har varit så här, men det är mycket så här att kombinera livet med företagandet och komma in i alltihopa. Hitta en balans bara. Alltså ja, det måste vara svårt. Det är det som är alltså tuffast om man säger så. Ja, för då det är ditt eget ju. Det är enklare att jobba ett vanligt kontorsjobb liksom 7-16. Precis. Men du är liksom 24-7. Alltid och det är uppkopplad. Bara du. Ja, men exakt. Man är alltid uppkopplad. Alltså, ja. Så att det är väl den tuffaste delen. Men, men ju längre man håller på och så länge man tycker det är kul, alltså fortfarande, alltså det är därför det är väldigt viktigt för mig att bygga koncept som jag tycker är kul och erbjuda. Det är därför jag inte har öppnat en restaurang till exempel. Just, jag faktiskt frågade dig det också. Nej, men det är många som gör. Nej, för att många går ju från food, eller inte många kanske, men drömmen är för många kanske att ha en food truck och sen ha en restaurang, tror jag. Men är det något du har tänkt på eller du vill inte? Alltså nej, jag är inte inne på restauranghållet utan jag är inne på, alltså mina tankar är med upplevelse. Okej. Okay. Alltså att höja upplevelsen och jag vill ju, alltså jag är väldigt äventyrlig av mig som person och jag försöker ju skapa någonting som är likt mig. Ja. Så där är jag med på att så här, alltså nu håller jag på att skapa en värld. Okej. Okay. Typ en mobil värld som jag kan ta mig hit till och även bjuda in på. Ja. På olika sätt. Och att den ska expandera och bli större och större på olika sätt. Så att, men är ni mest i Skåne då? Eller ni... Vi kör hela Sverige, Köpenhamn. I Köpenhamn också? Yes. Ja, international. International. Så att vi har ju, vi har precis kommit tillbaka nu från en lång festivalturné. Sen i april har vi varit iväg. Så, wow. Ja, så är det så mycket events världen över? Vi har ju haft galet mycket bokningar. Vi har ju vunnit så här Sverigemästerskapet 3 år i rad. Och Nordiska mästerskapen. Och, alltså fått massa priser till oss. Så att, ja, men det har höjt ordet tror jag också mycket. Och sen att så här, nu har vi varit igång länge. Vi syns och hörs mycket när vi är ute. Ja. Alltså skapat intryck. Så att det har ju gjort att så här, våra bokningar har ju varit helt, alltså på en annan nivå i princip. Alltså, okej, okay. Så det är festivalerna som bjuder in kan man säga? Precis, det är festivaler. Vissa, innan har vi fått ansökan, nu är det de flesta hör av sig till oss. Nu vill de boka oss så här, några år framöver. Nu kan ni vara kaxiga. Exakt, ja, men det är lite så. Alltså, det blir lite så att man får säga, okej, men nu har vi flera alternativ att gå på. Vilket är bäst för oss? Så att det är utifrån det vi vilka är, lyxproblem ändå. Ja, det är lite så. Lite så är det. Men det är också, alltså det är en balans man ska hitta där också. Att så här, orka med och hinna med alltihop. Ja. Fortfarande leverera en tapp varje gång. Ja, medan man expanderar. Så att vi hade ju nya bilen kom ju nu detta året. Så att det blir ju andra bilen som jag har nu. Okay. Eller food truck. Ja. Och sen nu, till nästa säsong ska vi skaffa en till och håller på att växa ur vårt kök så att vi håller på att ska leta en ny lokal. Okej, okay. Men vad häftigt ändå. Grattis till allting. Tack så mycket. Kult. Det är skitkul. Alltså det är mycket, mycket som händer men det, nu är det bara så här, alltså uppförbacka mestadels. Ja, häftigt. Och sen hände det där i min värld, alltså, jag fattar inte det. Att helt plötsligt, mitt i din vardag med mat och familj och allting, och så får du ett brev på posten. Mm-hmm. Kan du inte berätta om det?
Alltså ja, den var ganska sjuk. Den var lite surreal. Nej, men det var nu under sommarsäsongen, alltså innan säsongen. Jag jobbar mycket med så här, göra allting runt omkring nu under vinterhalvåret som jag hinner med emellan bokningar som jag kör med cateringen. Så att vi hade ju precis innan högsäsongen satt igång ansökt om patent på bolaget, vilket många i vanliga fall gör i startfasen av sitt företagande. Men jag hade avvaktat med att göra, alltså skapa ett patentsökande, så jag hade ju bara registrerat mig på Bolagsverket och visste att så här, någon gång kommer jag få göra det, du vet så här. Men det är också en bok att lära sig. Ja, jag kan tänka mig. Just med att söka patent och varför och så. Yeah. Men så att vi skickade iväg en ansökan i april. Och sen så fick jag då ett brev till mig 3 dagar innan jag skulle föda. Kommer hem från Sverigemästerskapet, hade tävlat på natten. Yeah. Och ja, men öppnar mina brev. Och ser att jag har fått ett hot om en stämningsansökan från Hugo Boss. Som säger att ni försöker se ut som oss. Ert koncept är likadant. Ta ner ert namn. Annars stämmer vi er. Okej. Okay. Hur reagerar man när man ser det? Man förstår inte riktigt vad det innebär. Först och främst. Det skapar stress. Man blir ju rädd. Mm, ja, det är klart. Livrädd. Att så här, okej, vad händer nu? Alltså, ja. Så här, vad innebär detta? Så att jag fick ju snabbt som bara den sätta mig in i, så här, jag hade 4 dagar på mig att svara och visste att jag skulle föda 3 dagar senare, så att det var bara så här, snabbt som fan, reach out på sociala medier som jag tackar gudarna har så här, som har följt mig på min resa, många av dem, och vet så här, hur jag har byggt upp företaget, och jag har reached out till dem tidigare också när jag går igenom tuffa grejer, när jag håller på att växa företaget, för att man behöver ett nätverk. Och gjorde samma sak denna gången och bara säger, jag behöver juridisk hjälp snabbt som fan. och fick massa till mig, och sen till slut så kom jag fram till olika som kunde förklara vad det innebar i princip. Jag gjorde ett svar till dem bara snabbt att så här, jag har inte tid just nu att svara, jag har högsäsong och ska föda allting händer. De förklarade för mig att så här, vi kan ha ett samtal senare, alltså, men de kommer göra en invändning på vårt namn. Och då har de en frist inom så här, 3 månader eller någonting. Nu har jag inte det exakt datum eller så här tid. Men de har ett visst antal, en tid på sig för att bestrida när någon har ansökt om ett nytt patent i princip. Så de hade ju fått en ping till sig när de har sett att vi har ansökt om Flavor Boss, alltså Boss-delen. Hur visste de och hur fick de veta? För att Hugo Boss har registrerats, alltså för Hugo för sig och Boss för sig. Ah. Så att de har ju ett skydd. Och sen är det en fråga om hur stort det skyddet är. Okay. Men vi har ju aldrig ens så här, alltså, tänkt att så här, Hugo Boss och vi är någonstans på något sätt lika. Nej, jag har aldrig tänkt på det heller. Alltså, Boss är ju chef. Exakt. Alltså, det är ett ord liksom. Precis, och det är det vi också ser det som, att så här, det är ett ord som vi har använt för att framhäva Flavor. Alltså, ja, det är smakbossen. Alltså, hur var det med dem att göra? Så här, det kan vara Candy Boss, det kan vara, alltså så här, det är något helt annat. Men vi är... Vi har ju ansökt både inom livsmedel och inom kläder. Men de har ju gått på alla punkter. Så att det är inte bara klädesdelen som de säger till oss att ta ner det. Utan det är hela konceptet med livsmedel. De menar på att de har ett café, någon slags livsmedelsverksamhet. Och har ett större skydd än alla andra. Det är inte ens likt ändå. Nej. Alltså om ni hade hetat... Lugo Boss. Exakt. Hade jag fattat, men alltså Flavor Boss. Det är helt... så långt ifrån. Alltså, och just så här konceptet och hur vi ser ut. Alltså det är verkligen så här, det skiljer sig så drastiskt. Så att det var väl det som hände. Alltså först och främst. Och sen så var jag ju tvungen att anlita ett juridiskt ombud som kunde föra min talan också. Så att vad vi har gjort nu är att jag har anlitat ett juridiskt ombud.
som då har besvarat tillbaka till, så det ligger hos Patentverket just nu. Okay. Så de har gjort en, Hugo Boss har gjort en invändning på vårt namn. Patentverket har godkänt oss från början. Aha. Så att vi har det som är positivt, att vi är godkända. Okay. Men de har ju den här fristen att man får överklaga, namnet. Så att det är där vi står nu, att se vad Patentverket då, när vi har kommit in med våra bilagor. Okay. Så att nu har vi skickat iväg alltihopa och ska i princip bara vänta. Hur lång, vet ni hur lång tid ni måste vänta? Jag har inte riktigt koll. Mina dagar går ett, så att jag bara så här, jag har is i magen just nu och bara så här, okej, ni får svara mig när det kommer. Och sen så, jag måste fokusera på allt annat som händer i min verksamhet och inte ligga på is. Såklart. Men inom kort kommer det väl komma ett svar. Ja. Och utifrån det svaret får vi ju se vad Hugo Boss väljer att göra. Om de väljer att, även om vi får det godkänt eller säger Patentverket när vi tar bort det, alltså, då kan vi nog inte göra så mycket mer än att byta namn. Men säger de att jo, men ni får behålla ert godkännande, ni är ju olika, då är det upp till Hugo Boss att välja att släppa det. Okay. Eller om de fortfarande vill dra oss till rätten. Ja. Shit. Så det kan bli rättegång och allting? Kan, ja, det är fullt möjligt att det blir det. Och ja, just nu så sitter man och betalar. Så dyra pengar för att bara försvara sig i princip. Ja, ja. Så att, ja, det är väl jävligt så här, ja, men det är en tuff situation. Alltså, nu är jag tacksam att så här, vi har kommit till den, alltså kommit så pass stor, eller blivit så pass stora och etablerade. Mm. Men fortfarande klassade som småföretagare, alltså vi är fortfarande små. Ja, man jämför med Hugo Boss. Jo, men precis, alltså det är absolut inte på den i närheten av den nivån som de är på. Så att det blir ju lite så här att ja, nu ska vi som småföretagare alltså få dras med det också, att stora företag kan skicka ut sådana krav hur som helst, alltså som de vill. Ja, så risken är om ni hade gett upp till exempel, då hade ju kanske andra småföretagare inte heller vågat. Precis. Men är ni ändå någon form av sån här, lite hjältar, och jag hoppas ni vinner. Och, ja, nej men precis. Och skulle ni vinna så blir det ju, då ger ni hopp till andra småföretag. Precis, liksom. Så det är ändå tufft att ni vågar. Precis. Det är inte många som hade vågat. Nej men alltså, och det är just det att vi har sagt nu att så här, nej men då får vi ta fighten. Ja. Alltså, det är malmöiten i dig. Ja, det är envisheten. Det är det som också har tagit mig till den nivån som jag är på med företagandet. Så att man har fått skinn på näsan och vågar stå emot och vet att så här, men så länge jag jobbar på, så länge businessen fortfarande går bra, då vet vi att vi kan backa upp ekonomin ett tag i alla fall. Sen har jag också gått ut på sociala medier och skapat så här en GoFundMe så folk kan stötta oss ekonomiskt och skriva under och ja, men så här, spread the word. Att, så, här, så att det är värt för oss att gå hela vägen också. Ja. Och lägga de, alltså, de ekonomiska kostnaderna som kommer på oss. Ja, det är dyrt ju. Alltså. Och jag såg att ni hade en GoFundMe som du sa också. Jag har delat det till min lilla publik också. Ja, men jag försöker sprida det också. Och ni som inte har sätt det, så kan ni, man kan bara googla egentligen Flavorboss GoFundMe. Så. Ja, men precis. Så, eller bara gå in på vår hemsida www.flavorboss.se och därifrån så har vi länkat till allt våra sociala medier som man kan gå in och följa. Och, GoFundMe och alltihopa. Mm. Shit. Yeah. Men om man tänker nu, och förlåt om du inte vill ha den här frågan, men om man skulle, värsta fall, om de skulle vinna den här juridiska kampen, måste ni byta namn då liksom det, på allt? Så är det. Ja. Det är det som står på spel. Okay. Så att vi vill ju helst inte behöva göra det. Det är konstigt, de ändå har inte sagt någonting på 8 år liksom. De har ju inte, de har antagligen inte vetat om oss. Alltså, jag har säkert tänkt att säga, men vi är små. Alltså, tills vi ansöker om ett patent och visar att så här, okej, men nu vill vi ha ett utökat skydd. Nu börjar det hända någonting med bolaget och det är ju så de gör. Alltså, Hugo Boss har ju i princip anlitat en juridiskt ombud som de lägger en budget. Och sen så har de sitt juridiska ombud som sitter där och behöver spräcka budgeten i princip och skicka ut, alltså skapa jobb för sig själv. Ja, såklart. Så att jag antar att det är på den vägen och därmed så sitter de och skickar ut krav. Mm. Till småföretagare, och som småföretagare så
ser du Hugo Boss, ja, vad händer? Ja, ja. Man vågar inte säga någonting tillbaka. Alltså, nej. Så att de kan ju göra detta systematiskt mot massa bolag. Vi vet ju inte hur många de har skickat ut redan till. Nej, de har nu skickat, de är ju globala också. Det har de, precis. Alltså, man har ju hört om flera olika fall där de så här systematiskt gör så här. Ja, vet du några andra fall som... Det ska finnas flera olika, nej, ingen så här top of my head så här specifikt. Okay. Men det finns flera bolag som de har gått emot. Både där de har vunnit och förlorat i rätten. Mm-hmm. Så att det är inte omöjligt att... Båda vägarna kan hända. Men kan man inte på något sätt ta dem, brainstorma jag lite, men där de har förlorat? Kan man inte ta dem som exempel, som lite prejudikat, eller det utanför Sverige kanske? Alltså, nej, men det är ju det mina, alltså mitt juridiska ombud, det är sådana saker som de ser till att ha koll på. Ja. Så att jag försöker att bara... Vi har lämnat det till dem att ta hand om och föra vårt ord och göra alla de här granskningarna. Yeah. För att man hinner inte med. Alltså, nej. Det sitter och blir advokat också. Alltså, du vet, så här, jag bara, du får börja bli det, läsa på. Det är det. Alltså, nu är det mer så här, okej, men förstå termerna som när man pratar med advokater. Vad använder de för termer och vad innebär det? Och så här, så att det, ja, man läser väldigt mycket också på vägen. Det gör man. Men vad tänkte jag... Har de kommit med någon, vad de tror kommer hända? Alltså någon status, dina advokater? Alltså vad... Nej, utan det är bara... Det är 50-50 typ. Ja, nu står vi bara och väntar. Alltså, vi vet inte. Vi har gett så mycket vi kan från vårt håll för att styrka att här är Hugo Boss, här är vi. Ja. Så här ser vi ut, så här ser de ut. Ja. Både i visuellt, så här fungerar konceptet, så här kan ni jämföra oss. Ja. Alltså så här, för att se att där är inga likheter. Ja. Men att vi använder samma ord. Ja, det är helt sjukt faktiskt. Alltså det är, jag fattar inte hur ett sånt stort bolag kan liksom lägga tid och resurser på det. Alltså om det hade varit ett klädbolag som, om det lät jättelikt, då fattar man liksom. Nej, men ja. Men har, mitt i allt detta sjuka liksom, om man ändå ska säga så, eller det surrealistiska, har du märkt någon påverkan på din verksamhet? Har ni liksom, nu har ni fått massa publicitet också. Mm-hmm. Har du märkt att det har påverkat positivt ändå i allt det här negativa? Alltså, inte direkt så, alltså mer än att säga, vi har ju folkets stöd. Alltså det har vi ju förstått, vi får väldigt mycket kärlek där ute. Ja. Som sagt, verksamheten i sig har redan gått bra som det har varit. Alltså nu med, ja men vi har haft de galnaste köerna de senaste 2 åren när vi är ute på alla festivaler och vunnit väldigt mycket priser och ja, men gjort ett intryck. Så att jag vet inte riktigt var allting kommer ifrån. Men businessen går ju bra. Alltså det är också därför vi vågar ta fighten. Så att jag vet inte riktigt om jag kan säga så här specifikt att så här, nej, men vi har fått jättemycket bokningar eller vi har fått jättemycket någonting annat, utan det jag kan säga i sin helhet är att så här, men det kommer ju absolut synas, alltså, på att folk vill ännu mer, alltså pusha oss och boka oss för att stötta oss och så här, säger att just nu så står vi och betalar massa onödiga kostnader för vår verksamhet som ja, men dras från expanderingar istället som vi hade kunnat göra. Alltså investera pengarna. Ja, det är en full taktik. De är medvetna om det också. Det är ju det. De sitter ju i någon maktposition ändå. Det är ju det. Alltså, de kan ju bara slänga ut en mille så och bara här. Ja, ja. Bränden. Bara för att ni ska ge upp liksom. Bara bränden. Alltså, det är ju ingenting för dem. Nej. Så att för oss är det ju, en annan femma. Ja. Nej, men alltså, nu har jag ingen inblick i er så här, men jag tycker att ni ska ge upp. Jag tycker att ni ska fightas liksom. Ja, och de kommer säkert, de kommer nog dra det, även om Patentverket skulle ge er rätt nu, så vet man ju inte hur de tänker. De kanske vill ta det vidare liksom. Precis. Men då är du där och tar fighten liksom. De känner inte folk här i Malmö. De vet inte att så här, vi är från Malmö, vi har skinn på näsan. Så är. Exakt. Ja, men jag hoppas verkligen alltså att det går bra. Nej, men det tror jag. Alltså, jag vet om att så här, det är alltid, alltså, man går igenom många så här highs and lows igenom business overall. Och jag har svårt att säga att det här skulle bli vårt fall. Alltså att hela allting skulle gå åt helvete, utan
nu gör vi vårt bästa att bara så här, vi ska inte lägga oss alltså enkelt och också set a standard alltså till andra som precis. Försöker alltså så här, ja men man har varit med om mycket svartsjuka och saker som händer på vägen när man driver business. Mm. Folk som försöker dra ner ens business på olika sätt. Och det är lite för oss också att säga att så här, okej, men alltså även om du är stor, liten, kom. Alltså, like, yeah. We're ready. Alltså, yeah. Vi kommer inte bara vara tysta. Nej. Vi kommer att gå tillbaka mot er. Om det så är, ja men, legal advice eller alltså så här, men vi kommer att speak up för oss själva. För att vi förtjänar inte alltså, nej, nej. Det där. Vi gör ett bra jobb, vi levererar. Vi kommer bara med glädje och värme och så här, kärlek. Ja, ja. Det är det vi borde få tillbaka om någonting. Alltså, ja, ja, men de, tyvärr, de globala bolagen de brukar... De bryr sig inte. Nej. Det sitter någon, nu vet inte vad Hugo Boss är ifrån, men om det sitter någon... Är det tyskt? Mm-hmm. Det sitter någon tysk gubbe i liksom Berlin nu i kostym. Han har nog inte ens koll på det här. Alltså. Det, och det är ju så illa, så det, ja. Det är mycket möjligt att det är på den nivån. De är ju medvetna om situationen, alltså efter så här mediepådraget som har varit och sånt. Men de är ju inte involverade på samma sätt som jag, nej. Som liten företagare, måste vara med mina advokater till exempel. Utan ja, de bara pumpar pengar och bara så här för vår talan. Ja, de har ju en och de andra avdelning. Vill tjäna sina pengar. Alltså, och advokaterna vill tjäna sina pengar. Så att det är bara att bränna dem. Så att, ja, så vi får ju se. Alltså, man har is i magen just nu. Ja. Men han här, tyska gubben, eller vad det är, styrelsen i Tyskland. Om du hade fått säga någonting till dem, vad hade du... Nu tittar inte dem. Nej, nu tittar de inte. Eller de tittar, du vet. man vet aldrig. Men vad hade du velat säga till dem, liksom? Alltså, ja, men jag känner väl mer att alltså bara så här, det här är bara löjligt. Alltså, ja. Så här, typ titta ordentligt. Alltså, öppna ögonen. Ja. Typ, check this out. Så här, vi är jättelångt ifrån varandra. Kanske boka oss. Ja, precis. Boka oss. Nästa kick-off. Exakt. Ja, ja. Kan vi komma dit och dansa med er? Ja, precis. Men... nej, men alltså, vi får se. Alltså, vi är redo att bemöta det med samma attityd som vi får tillbaka, i princip. Mm. Får vi kärlek, ger vi kärlek. Får vi inte kärlek, så... Då ger ni tillbaka. Då ger vi tillbaka samma. Alltså, så här, på ett snyggt sätt. Ja. Professionellt. Det känns som ni har folket med er, för det har ju tagits upp i Aftonbladet, Expressen, jag såg er på Göteborgsposten. Mm. Någon engelsk sida. Du var ju på med på TV4 också. Ja, men precis. Efter fem, SVT. SVT också, ja. Mm. Så att det har verkligen blivit stort här i alla fall. Ja, men precis. Ja, men vi hoppas att så här, det hjälper oss alltså, på vägen. Att så här, ja, men de inte vill dra det vidare. Att det blir pinsamt alltså, så här, att stå och dra småföretagare. Ja, så det kan slå negativt för deras varumärke också. I alla fall i Sverige. Exakt. Och det är därför jag försöker också göra det lilla jag kan. Så att det sprids lite till. Precis. Och de här stora tidningsbolagen och sånt, att de kan sprida det också, för att om det blir liksom för långdraget, och jag hoppas fler gör fler nu när du får någon ny status. Precis. Att det blir ännu mer artiklar, för att ju mer det blir så public, precis. Då kan det skada dem, tror jag, lite indirekt också. Exakt. Faktiskt, exakt. Att folk börjar bojkotta. Ja, ja, nej, men absolut. Vi har ju redan sett alltså, att folk går i de banorna. Det är ingenting som vi så här promotar alltså, för att göra, men så här, ja, det är inte, det är bullying. Alltså, så här, ja, det är bullying av småföretag på en annan nivå. Alltså, för att de vet att så här, vi har inga krafter i jämförelse med er. Alltså, det är pengar som snackar. Och, men vi har ändå god tro att så här, skulle vi behöva gå till rätten, så tror vi ändå att så här, vi hade kunnat vinna fighten i slutändan. Men, och det är därför vi också vågar ta det nu och riskera. Ja. Men man vet inte. Nej. Som tur är har ni god mat att sälja. I värsta fall. Så jag tror ni kommer vara kvar länge till. Det är planen. Det är planen. Ja, det är helt sjukt. Jag trodde inte på det först när jag såg det. Jag tänkte, va? Hugo Boss? Yeah. Och sen någon på min LinkedIn som säljer mat. Vad vill de dem? Jag tänkte, vad fan är detta? Exakt. Ja, det är sjukt. Men det var lika surreal för oss. Jag tänkte att du skulle föda 3 dagar senare. Alltså det var stress. Hela det, bara det liksom. Och sen kommer posten.
Det var stress. Det var väldigt stressigt. Min barnmorska fick skriva ut advokatpapporna till mig alltså på förlossningen. På BB. Precis innan jag skulle födas. Så jag bara så här, kan du bara skriva ut det? Kan du läsa högt till mig? Så snabbt. Ja. Det måste vara ute imorgon. Så här, om någonting händer nu så måste jag ha, du vet, så jag kan andas imorgon när jag vaknar. Shit. Så att, det var stress på en annan nivå. Ja. Men what doesn't kill you makes you stronger. Så är det. Vad tänkte jag om, vi ska prata om mat nu istället kanske. Om vi ska byta spår. Yeah. Vilket annat kök gillar du förutom afrokaribisk mat? Vad brukar du... Jag tänker, du äter inte det varje dag. Nej, absolut inte. Och som matintresserad, jag älskar liksom thai-mat och indiskt och allt möjligt. Nej, men precis. Så vad brukar du liksom... Alltså mina favoriter, alltså så här, top favorites. Ja, om vi kan ranka dem om kanske. Jag kan inte ranka dem, de går på samma plats. Jaha, det är som barnen, man kan inte ha en favorit. Nej, utan så här, de går på samma plats. Men jag gillar... Alltså kött och potatis. Mm. Alla med mycket sås. Alltså vanlig sån husmanskost liksom. Men det måste vara kryddat på mitt sätt. Okej. Okay. Ja. Så att alltid så här, väldigt mycket smaker i mitt kött. Om jag har köttbullar med potatis, så du vet. Mm. Det är fortfarande afrokaribiska smakerna. Okay. Mm. Den här fusion-känslan. Så det är typ så här, en av mina alltid go-to. Och du har inte pulversås antar jag. Inga pulversås hemma hos mig. Nej, jag lagar min egen gräddsås och alla olika kalla och varma såser själv. Det är typ det jag gillar att göra. Alltså mycket så här smakrika, ja men allt möjligt. Sen har jag väl, ja men thai-mat älskar jag. Det påminner ju mer om våra smaker också. Om man kollar på köket. Sen är det, ja men det västafrikanska köket. Okay. Alltså mycket grytor och, ja men... Olika tillbehör, olika så här, ja, men det kan vara en grillrätt eller whatever. Men också mycket smaker. Alltså det är där är det likt det ni har nu på Flavorboss eller är det lite annorlunda? Alltså jag har vissa delar har jag. Nu har jag inte lyckats så här, expandera på den ja, men just med så här, luncher och grejer som jag vill göra också framåt. Så att nu har vi ju en fixed menu i foodtrucken och i vår cateringverksamhet. Som man då kan göra tillägg på vissa av de grejerna. Men jag har ju mycket mer alltså, att erbjuda egentligen. Men det är mer att ja, men du ska kunna hålla kvaliteten. Du ska kunna laga mycket av alltihopa. Du ska aldrig ta slut på mat. Alltså, jag har fokuserat mer på så här, kvaliteten. Alltså att få ut samma grej flera gånger. Och så lägger jag till ungefär... Ja, så är det färska råvaror liksom. Exakt. Det också. Jag brukar säga det alltid, alltså nu är jag ingen specialist eller så, men ibland går man på restaurang så har de liksom 40-50 maträtter. Mm-hmm. Och då tänker jag det är omöjligt att kunna ha det färskt och bra. Då är det liksom bara volym. Men de restaurangerna som har liksom 3-4-5 rätter, det är där man hittar dem riktigt bra liksom. Precis, men då har man jobbat in menyerna. Alltså, det är mycket sånt, det var sånt jag fick lära mig också på vägen. Som tur var så kom det ganska tidigt på vägen till mig att jag hörde så här, med vilka vanliga misstag folk gjorde, alltså att ha för stor meny för att man vill kunna erbjuda allt, och där var jag också så här, jag bara fick, ska jag välja av allt jag lagar. Så att det var ju verkligen så här att fundera lite vidare att säga okej, men vad kan representera mig och vad kan växa, bli bättre, bli mer, läggas till grejer istället. Så att det är det jag har gjort. Så då ändå, du inspireras av västafrikanska smaker liksom, men du gör ändå det till ditt eget lite. Jo liksom. Men exakt, så det är en afrokaribisk, så det är mixad karibiska, afrikanska, västafrikanska smaker. Så det håller på just det köket. Men det finns ju inte så många som gör alltså alls överhuvudtaget. Det är typ östafrikanska köket som du någon gång kan höra talas om, och ingen förstår skillnaden med östafrikansk och västafrikansk, att det skiljer sig alltså ganska stort i smaker och så här, vissa grejer är liknande. Men det är ju en ganska stor skillnad så, alltså om man jämför med vilka rätter och så som vi erbjuder. Det är jättestort ju. Precis. Alltså hela Afrika är ju alltså, det är hur stort som helst. Hundratals miljoner människor. Exakt. Så där är ju, men det är många likheter, alltså absolut.
Ja, men hela den och även typ så man kollar Medelhavet, Balkan, Turkiet, Mellanöstern. Det skiljer sig, men det är ändå ganska, ändå, det påminner om varandra. Precis, men, och det är samma sak i Afrika. Ja. Så kollar du öst, kollar du väst, kollar du, ja men så här, resten av delarna, alla har lite sin nisch och har någonting som har en röd tråd genom sig i princip. Ja, kollar man på Balkan till exempel, då ska alla tävla om vem som uppfann cevapi till exempel. Exakt. Och då har alla, vissa ska ha ajvar och vissa ska inte ha ajvar. Exakt. Ja, till exempel, jag, man ska inte ha ajvar till cevapi, det är big no-no. Det är den, det är den. Så att, men det påminner, men alltså vår matlagning, jag vet inte, brukar du käka liksom så här mat från Balkan, Mellanöstern och sånt? Vi får Malmö. Det finns inget annat här. Det är den alltså, det är med falafel. Falafel, kebab. Vi har kebab, vi har pizza, vi har precis. Cevapi, burek. Nej, för jag gör mycket mat själv också, jag försöker prova nya saker. Men det blir alltid, du vet, man går tillbaka till sina rötter jätteofta. Det är så. Så typ när jag lagar mat så är det så paprikapulver. Vegeta, om du vet vad det är. Ja, klart, jag vet alla. Så det blir liksom den typen. Sen försöker man få in lite andra smaker också. Jag ska skicka lite kryddor till dig. Ja, det måste du göra. Så det finns jättefina kryddaffärer här i Malmö som har öppnat upp. Som man kan... Jag har inte mina kryddor där. Inte? De har hela väggen med kryddor, men det finns inte. Jag är säker på att mina kryddor inte finns där. Okej. De ska jag fixa. Nej, min hot sauce också med mig till dig. Har du? Uff, den var jättegod. Den är nice. Den var riktigt bra. Den slog inte direkt. Nej. Jag tänkte, fan, den är inte så stark. Exakt. Sen kom den. Ja. Den var riktigt bra. Det är den som får alla att dansa, brukar jag säga. Är det? Ja, det måste det vara. Man värmer och man blir uppvärmd. Exakt. Så bara lägg till den så dansar du lite också. Lite extra. Kom axeln. Precis. Ja. Men är det något annat kök som förutom thai-mat... Förresten, på tal om thai-mat. Mm. Jag tycker Krua Thai här i Malmö är... Jag tycker det är den bästa thai-maten i Malmö. Alltså Krua Thai, den på Mellan, eller? Ja, men det är också min, en av mina favoriter. Sen är det den här andra också. Vad heter de? Lemongrass. Är inte det japanskt? Nej. Lemongrass. Det är väl thai. De har lemongrass är väl thai. Den på i nej, det är stan. Thai. Ja. Nej, de har bytt... Nej, de är inte kvar i stan längre. Lemongrass. Det var de som var, de var precis på Mellan innan. Hette de inte lemongrass? De var också lemongrass jag vet ligger i... Om Krua Thai ligger på detta hörnet, så andra hörnet la lemongrass innan. Nu har de flyttat. Ah, jag vet vilken du menar. Den heter Leangelo, tror jag. För länge, länge sen. Nu är det thai-mat, det stämmer. Det är den hörnan. Mot Nobel, nej vad heter det? Bergsgatan. Precis, exakt det hållet. De har bra thai-mat också. Där har jag faktiskt ätit. Det är mina såhär, go-to alltså places. Ja, och sen indiskt älskar jag också. Ja, alltså jag har så jävla svårt för indiskt. Yes, alltså. Jag vet inte, det är någonting. Alltså jag har jag vet att såhär, folk tycker jag är sjuk i huvudet. Alltså att, såhär, varför gillar du inte, eller typ dör du inte för indiskt? Ja, men det är också mycket kryddor och sånt. Det är ju det, men det är inte den krydde... Alltså jag tror det är den här... Blandning. Det är en annan krydd... vad säger man, klass eller skala eller såhär... Alltså, det är lite så här örtigare, det är curry, den här, alltså, och där har jag lite svårt, alltså jag har lite svårt för de grejerna, jag kan blanda dem, men jag vill typ lägga till, du vet, så här, min egen liten så här. men det finns ju skitbra också, alltså indiska ställen, alltså så här, vi käkar ju allt möjligt också i familjen och så, men... mina ultimata är så här, African, Thai, kött och potatis, husmanskost, med mina kryddor, exakt. Ja. Det får du ha någon gång på foodtruck. Det är planen, framåt i tiden när jag tänkte att så här, men när man har lite mer så här, folk kan komma in och käka något nytt varje dag eller så här, då har jag tänkt att så här, men då kan jag... erbjuda typ så en kotlett med gräddsås och potatis som bara så här, men har du lingon och sånt till det också då? Ja, absolut. Och en donut? Absolut. Det lägger allt. Allting. Och grillad majs. Exakt. Det är det som är så häftigt just i Malmö. Alltså här är så mycket mat från alla delar av världen. Verkligen. Alltså, och libanesiskt, det är någonting jag älskar också. Det, uff.
Ja, alltså det är något faktiskt, hands down, ja. Om man kollar Mellanöstern, 100%. Det, jag tycker libanesisk mat, det är äta alltså. 100%. De är riktigt grymma med sina röror. Sån, alltså, men de har någon sån sjuk kyckling som jag har ätit, såhär fylld kyckling med såhär ris och vermicelli. Det vet jag inte vad det är. Uff, alltså den är så galen. Jaha. Jag har typ letat efter någon, jag hade sån craving när jag var gravid. Jag bara såhär, jag bara försöker hitta någon, jag bara, vem kan laga det till mig? Men jag lyckades inte. Nej. Så jag bara, någon gång ska jag så här, hitta någon som jag kan lära mig göra det. Ja, göra den själv. Du får kolla YouTube. Exakt, exakt. Tabule, hummus. Ja, deras fattoush, den salladen. Och sen hummus och ja, deras starksås. Den här, vad heter den? Mahamara. Ja. Jag säger säkert fel. Ja, säkert. Men den är galen liksom. Den är riktigt. Och sen deras shawarma. Det är också sjukt. Det äter vi mycket i Köpenhamn. För de har bäst shawarma där, tycker jag. Men det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig. Att, men det är så här, kvalitet också skiljer också sig från plats till plats. Alltså så är det. Det är sån skillnad. Ja. Här är mycket. Kebab, som vi sa innan. Det finns jättemycket. Varje hörn. Ja. Pizza, kebab. Men det är inte många bra kebabställen. Det tycker jag inte. Nej, alltså faktiskt inte. Jag brukar köra, alltså kebab, jag gillar gyros. Ja. Om jag ska köra kebab. Okay. Alltså då är jag så här. Det har typ förätit mig. Alltså man har bott i Malmö, du vet. Man började när det kostar typ 10 spänn för en falafel, du vet. Så här, alltså, man bara, det åt jag typ varje dag när det kom ut. Alltså, ja, så här, ja, jag minns, det måste ha varit 1995 någonting. Mm. Vi bodde på Rosengård då. Ja. På Fållingens väg. Ja. Men ni hade första falafel. Ja, det är exakt. Det var vid Örtagårdsskolan. Var det där? För att de öppnade, det fanns en cykelbana nära Örtagårdsskolan. Mm-hmm. Och så var det en bro. Med också en tunnel. Och så hade de den precis uppe på bron typ. Ah, okay. Där är en livsmedelsbutik där idag också i närheten. Det fanns det också. Okay, ja, jag vet inte om det. Yeah. Men i alla fall, de hade, jag tror det var falafel med läsk, 15 spänn. Yeah. Eller om det var 10 kanske. Ja, men alltså, det var. För jag kommer ihåg, vi samlade guldtior när det var små. Och så gick vi förbi, man kunde gå förbi Rosengård centrum på den tiden. Mm-hmm. Så då gick man förbi med sina tior. Exakt. Och så beställde man. Och det är samma farbröder idag som det var då, på falafel number one. Och exakt. Han har också falafel by Josef. Han har öppnat en egen. Han har en egen vagn och han smakar exakt som det gjorde då när man var liten. Ah, okay, ja, okay. Det var länge sedan man började bli gammal. Det ska jag 30 år sedan. Testa. Så att här är mycket mat. 100%. Ja. Ja, men Malmö är, alltså, det är det. Alltså, Malmö är också den, så här, en av de svåraste platserna att slå igenom med mat. Alltså, på grund av att det är sån konkurrens. Ja. Med smaker och priser och allt som man ska konkurrera. Priserna. Alltså, det får inte kosta. Jag la upp någonting om någon cevapi som kostar 70 kronor. Ja, folk fick spel. Och så skrev någon, oh, det är för dyrt. Så tänkte jag, det måste ju, alltså, hälften är liksom moms och skatt. Exakt. Man måste ju tjäna någonting. Exakt. Men folk är kräsna här. Det är ju det. Ja. Alltså folk förstår ju inte heller vad det tar för tid att laga mat. Ja, ja. Och så här, förbereda och vad det kostar i råvaror och allt man har bakom ett kök och du vet, allting som är. Ja, och det blir dyrare nu med kött och kyckling och allting. Nej, liksom. Det jag kan tänka mig. Och det kostar ju mer, så är det ju. Precis. Sen har inte folks löner hängt med. Vi hade ju, det är ju det som är, precis. Inflationen dödar ju folks ekonomi. Exakt. Lönerna gick upp 3-4% kanske. Men det är inte bara. Alltså, men priserna gick upp 20-25. Precis. Och vissa dubbelt liksom. Precis. Så det måste vara tufft i er bransch, kan jag tänka mig. Och många sådana här stora hamburgarkedjor nu, jag ser bröderna så börjar få liksom problem. Yeah. Och alla ska öppna hamburgare, smashburgers, liksom. Det är inte lätt alltså. Nej, det där, ni har en fördel alltså med just er mat. Exakt, det, men det är nischen, alltså, det är det som så här, har fått oss att överleva många grejer. Men ni måste placera en vagn i Malmö. En permanent vagn. Vi ska försöka. Ja. Man måste kolla hela tiden var ni är. Liksom. Det det har ju blivit så. Och man får vara lite egoistisk. Det är lite så. Ni får boka oss snabbt. Ja. Jag får prata med mitt företag. Ja, men precis. Så får de boka er. Exakt. Ja. Alltså det är jättespännande att följa hela er resa. Mm-hmm. Som sagt, jag har följt det sedan 2019. Yeah. Och nu kom det här fallet med de här tyskarna. Precis. Hugo Boss. Hoppas ni vinner. Och är det någonting ni behöver hjälp med, så kan jag hjälpa till med det jag kan. Men framförallt så får folk gå in på LinkedIn. Mm-hmm. Ni har Instagram. Precis.
Precis. Och hur hittar man er på liksom? Är det bara att googla Flavor Boss? Så att antingen googla mitt namn Patricia Dianda eller gå in på mina sociala medier. Hemsidan är allra lättast att hitta vidare från. Så att det är www.flavorboss.se. Och sen därifrån hittar man till Instagram, Facebook, LinkedIn. Perfekt. Insamlingar som vi gör nu för Hugo Boss-ärendet. Grymt. Yeah. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Ha det bra. Tack detsamma. Och hej då till alla som lyssnar och tittar.